sidenskjorta. Jag har sidenskjorta, ja. Ja, otroligt. Det är min nya grej. Ja. De kostar ju på second hand i Malmö kostar de 120. Ja. På second hand i Göteborg kostar de 400. Mm. Den där var ju med under konferensen. Får du trauma, Emma? Lite. Mm. Hon tvättar ju dem också på konferensen för att hon inte orkar gå ner i källaren hemma hos sig själv och tvätta. Så tvättar hon dem i duschen när sidenskjortor hängde upp. Mm. Så du kan inte använda badrummet. Nej, men jag gillar att bo in mig. Ja, sån är jag. Du hade med alla dina kläder. Du glömde också dem, så jag fick ta med dem till dig. Men vad gullig du var när du kom springande. Ja. Galgar med skjortor. Hallå! Är ni peppade på restriktionslättnader? Både och. Eller hur? Ja. Man är lite rädd ändå. Det ska bli kul att vi får göra show ju. Mm. Det är ju topp. Alltså det är ju 100% kanonkul. Mm. Men jag är inte så säker. Alltså ska folk börja gå tillbaka till jobbet nu och så förkylda och hosta i... Är det inte också alltid lite tråkigt att så fort man hinner bli glad över något, typ det här beslutet, så dyker det upp en massa människor man hatar och är glad över det. Ja. Som gör att man inte längre känner att man själv kan vara det. Ja, just det. Typ att samtidigt som man känner sig yes, fan vad gött, så hör man typ Carola skrika på radion halleluja, ja, typ i falsett. Och sen man så, det är inte på samma sida. Jag hatar det hon hatar. Ja. Marcus Tapper la ju upp det roligaste. Han gjorde ett korsklipp mellan Mårten Andersson och Jonas Gardell. Förlåt. Fruktansvärt. Mårten Andersson gråter. Mm. Och Jonas av glädje. Gardell av glädje, ja. Och Jonas Gardell skriker jättehögt. Ja. Mm. Nej, det är väl inte ett gäng man kanske vill vara. Nej, men precis. Då tänker man, då går man ju där och blir anti-vaxxer sen. Ja, bara precis. För att inte vara med dem. Man kan väl sammanfatta med att det är roligt att vi får göra show, men tråkigt att alla andra också. Mycket väl sammanfattat. Mm. Ha, vad ska ni prata om idag? Kvinnlig rösträtt. Oh. Mm. Nej, men mitt är så tramsigt. Jag kan inte ens... det kommer handla om namn, så kan vi säga. Om namn. Mm. Ja, fy fan vad gött. Och jag har ju aktuella ämnen idag. Och jag nämnde ju i förbifarten förra veckan att Platsbanken har sin mest besöksintensiva period den här tiden på året. Eller det sägs det i alla fall. Alla lönearbetare så fullständigt dödar Platsbankens alla servrar med sin iver och får lämna sin rötna gamla arbetsgivare. Det är, då, det är inte att alla har fått blivit av med jobben bara då? Jag tror att det är att semestrarna liksom har lämnat en illusion av att man inte är livegen. Ja, men har gett en lite perspektiv typ. Så här är det när jag inte behöver sitta bredvid någon som heter Fitbritt och lukta skunk typ. Fan vad gött det var i en månad. Då ska man tillbaka och sitter Fitbritt där. Ja, precis. Och så tänker man... Då går man ju ner till Arbetsförmedlingen och sätter sig vid de här turkosa små bollarna. Kommer ni ihåg dem? Nej. Alltså, eller, man har ju en inre bild av dem. Men ja, jag har fan förträngt dem. Jag vet inte om det är så längre, men på Arbetsförmedlingen... Ja, back in the day så var liksom datorerna... Man trodde man visste hur en dator såg ut. Så kommer man till Arbetsförmedlingen och bara nej. De har en helt egen nivå av dator. Typ ett träskåp. Ja, just det. Som är helt ostöld. Alltså omöjligt att stjäla. Ja, det kanske är därför de hade det. Ingen mus liksom. Nej. Det är den här. Nej, och så bara en turkos liten boll och så ett helt eget operativsystem. Som ingen, så inte nog med att man typ är utbränd och trött och har varit tvungen att sitta och ljuga om att man är flexibel framför någon 17-åring som är ens arbetsförmedlare. Utan dessutom ska man lära sig ett operativsystem som är helt ologiskt med en turkos förnedrande liten boll. Mm. Ja. Det är första testet. Det är första testet, ja. Ingen klassisk, kommer vidare från det. Klassisk offentlig tjänsteman som har gjort den beställningen. Ja. Det hade varit gött om vi hade egna datorer. Vad kan det kosta? Kan det inte kosta så mycket? Jag tror det är Fitbritt som bara, jag har alltid gillat turkost. Så där var det på Sveriges Radio också. Att man, så här, vi ska ha ett helt eget skrivprogram. Med just det. Där allting, och det fattar man sen att det är för att det är så stasigt att allting ska sparas i 2000 år. Ja. Att Sveriges Radio ska äga det. Det är också typ att man ska lära sig. Bara, det finns ju program. Ja. Och klippprogram finns också. Jättebra istället för det här alltså, helt odugliga. Som någon har hackat ihop. Ja, det ska vi ha. In-house. Ja. Fy fan vad dumt. Ja, det är så dumt. Ja, fy fan. Nej, men jag minns i alla fall söndagen innan semestern skulle ta slut på den tiden då när jag hade ett jobb där Ankeborg inte var en acceptabel klädsel. Det var sånt totalt jävla mörker. Jag minns att jag liksom inte kom upp ur sängen riktigt. Och sen tog det så 2-3 månader att acceptera att den här lilla förnimmelsen av frihet som man fick på under semestern, det var bara ett jävla lur. Vi hade det ju ungefär likadant Ina, du och jag gick tillbaka till jobbet samtidigt. Vi synkade våra semestrar. Ja, vi hade synkade semestrar hade vi. Typiskt när två tjejer umgås. Ja, vi har alltid sett att de bara synkade semestrar. Ja, men det hade vi och det var ju jättekul i början av semestern. Ja, vad bra. Men båda är ju så jävla bra på att stonka ur sig ångest som smittar ner sin omgivning. Mm. Så sista veckan så var det ju bara så. Och sen när man själv var uppe vid vattenytan så kom ju Mia och bara
och så åkte man ner igen och vice versa. Nej, det var jobbigt på så vis. Ja, det var vidrigt. Mm. Jag kommer ihåg att du sa flera gånger så. Vi måste bara gå. En fot framför den andra. Kom igen nu, vi är klara. Det är alltid en fot framför andra. Det är min lösning på allt. Det och sidenskjortor. Ja, nej, men det sjuka var också att jag tyckte liksom inte illa om mitt jobb överhuvudtaget. Jag älskade det bitvis och jag hade de ljuvligaste kollegorna som gärna högt och tydligt i kontorslandskapet diskuterade hur de skulle bli ett så snyggt lik som möjligt så att en nekrofil skulle vilja ha dem så att de skulle få knulla i alla fall en gång. Inte i livet, men det spelade inte så jävla stor roll. Det låter som ett toppengäng. Åh, så jävla gött, men det spelar ingen roll. Jobba data, alltså. Det är så jävla toppen. Och det vill också tydliggöra att det här, Mia och Ina pratar inte om sina jobb nu. Nej. Utan förr i tiden. När ni förr hade i tiden. Inte den här. Ja. Nej, precis. Mm. Ja, nej, men det spelade ingen roll att de var så ljuvliga. För varje dag så var jag tvungen att åka hemifrån. Och ni vet ju att jag hatar att åka. Mm. Och även om jag är lite av en extrem så tror jag att de där känslorna som jag kände på den tiden, de var nog ganska universella. Alltså folk får ju ångest av jobbet. Ja. Av lite olika skäl kanske. Och att Platsbanken blir helt sänkt av postsemestertrafiken, det tänker jag hålla som det främsta beviset för det faktiskt. Men ni vet ju precis som jag att Platsbanken inte är den mest livgivande platsen. Nej. Ni kommer kanske ihåg att man måste brinna för grovfoder till exempel. Just det. Ja. Nej, men så jag tror att ganska många bara går in, drar en liten lov, drar en liten vända, snurrar runt ett par varv och sen ger man upp. Ja, just det. Precis. Professionell chipstestare finns fortfarande inte. Nej, finns, men någon annan jävel som brinner för transfetter. Men man förlikar sig med läget och man harvar på och försöker hitta strategier kanske för att överleva på det jobbet som man har. Och jag skulle tro att det är något sånt som har hänt då. Huvudpersonen för den här rykande färska aktuella tråden, anställd på Skatteverket, ringde sig själv i 55 timmar för att slippa jobba. Hurra! Toppe! Får man redan nu bara säga vilken hjälte? Får man redan nu bara... Ja. Det går bra, ni är i gott sällskap i den här tråden. Vi förklarar också en del. Vi försökte ju länge och väl få ta reda på hur mycket skatt exakt man ska betala på Patreon-pengar. Det tog ju väldigt lång tid. Ja. Mm. Och sen bara bestämde vi oss för att betala skatt. Vi fick ju aldrig ett tydligt svar. Jag bara, men vi ska betala skatt. Och så ringde man folk på Skatteverket som sa, nej, det tror jag inte. Jag bara, jo, men jag tror verkligen vi ska betala skatt. Jag har väl också så 8 olika besked från Fitbit och Björn Gunn och alla. Och den här personen har ju inte varit med och förvirrat oss i den här frågan. Nej, det ska man fan ge honom. Vill vara tydlig med att vi betalar skatt nu. Var det en kille eller? Absolut. Ja, alltså sicket geni alltså. Ja. Fy fan vad bra. Den personen ska ha en inspirationsföreläsningsturné. Tycker jag. Du ska få höra lite hur alla det var som utarbetade hände. Jävla såna förskolefröknar som ska behöva kolla på typ David Tainton som säger när de ska tillbaka till jobbet typ så här, kom igen nu, kör! Ska det vara den här jäveln Sten som bara står. Jag tycker och det räcker som motivation att betala skatt att jag vet att det här är det mina skattepengar går till. Du är också i gott sällskap i den här tråden faktiskt. Mm. Ja, den här tråden startas i alla fall av användaren Sevsy som river igång det hela med en länk då till en artikel från Svenska Dagbladet där det står så här. En myndighetsanställd spenderade 55 timmar av sin arbetstid i telefon med sig själv för att slippa prata med kunder, rapporterar Nya Värmlandstidningen. Enligt Dagens Nyheter jobbade mannen på skatteupplysningen vid Skatteverket. Mannen ringde timslånga samtal, i ett fall över 4,5 timmar från jobbtelefonen till sin egen mobiltelefon. Det innebar att han markerades som upptagen, vilket enligt avdelningschefen ledde till underbemanning och lägre svarstider. Mannen blev påkommen i slutet av april och nekade först till anklagelserna, men erkände senare. Trots det fortsatte han med fusket fram till 5 maj. Men då har han ju spritt ut fusket, för 55 timmar, det är ju, vad blir det? Det blir ju liksom en veckas... Det är typ en dryg veckas jobb. Ja, precis. Skolk från jobbet. Ja. Då måste han ju varit jättetrött just de gångerna bara. Ja. Han säger så här själv. Själv uppgav den anställde att han hade gjort det för att ta rast eller uppdatera sina kunskaper och att han haft extremt låg motivation på jobbet. Myndigheten kommer fatta beslut om disciplinpåföljd med uppsägning som det hårdaste potentiella straffet. Det är också roligt. Att han inte sagt att han blev uppsagd. Nej. Det är också så att uppdatera sina kunskaper i Wordfeud. Ja. Men vad fan, vem har inte maskat? Alltså 55 timmar, det är inte ens speciellt mycket. Det är ju som när Lyxfällan, när de öppnar den här skåpbilen. Ja. Killarna med backslick och säger så här mycket har du rökat på ett år? Och man bara,
det är inte ens mycket. Nej, nej. Du hade kunnat. Du hade några limpet till. Ja. Alltså, ja. 55 timmar på ett arbetsliv. Ja. Det var ju inte ett helt arbetsliv, nej, utan det var totalt år, men... tror jag en månad som man hade lyckats klämma in det här. Ja, toppen. Ja, nej, men jag tycker att det starkaste med den här historien är att han blev påkommen i april men ändå fortsatte ringa till sig själv fram till den 5 maj. Då är man så jävla omotiverad. Ja, det är man faktiskt. Han hade ju kunnat ringa ett annat nummer efter då, men bara... Nej, jag orkar inte. Sten iskall. Eller bara köpa en kontant, ett kontantkort. Ja, eller hur? Ja. Mm. Bett mig ringa. Bett mig som ringa. Ändå har ringt till Skatteverket säkert 55 timmar minst. Ja, Model X skriver så här: haha, jag hade gärna sett det mötet när de kallar in honom på kontoret. Ja du Andreas, så här är det, vi vet vad du håller på med. Va? Vadå? Men snälla sluta nu, du har ju ringt dig själv i totalt 55 timmar. Och jag vet inte varför det här, jag tyckte att det här var så roligt, för att det, han skriver ju exakt vad som har hänt. Men jag får ändå en otroligt stark bild i huvudet av det här mötet. Så jävla förnedrande för alla inblandade. Ja, det gick ju såklart inte till så, utan det var ju bara så typ: Andreas, hur känner du? Är du där du vill vara nu? Är du där du vill vara? Liksom, vad är ditt mål om ett år? Han typ pratar ännu mindre med kunder. De bara, det är ett problem för oss. Det är det. Också att folk som ringer Skatteverket är kunder. Ja. Bara där har vi ju, är det ju peak samtiden. Mm. Ja, nej, men den här artikeln, den har delats lite här och var på internet den här veckan. Och om man ska hårdra det så är det två läger i de här diskussionerna. Då. Ett gäng som är kränkt och sina egna vägar då, för att det är deras sura skattepengar som försörjer den här skärveringaren. Och det andra läget, de tycker då att han är en hjälte av lite olika skäl, som ni två. Jag vill ju då tacka våra patreons som betalar Patreon till oss så att vi kan betala skatt som kan gå till den här personen. Ja. Vi trycker upp merch med honom nu. På andra myndigheter, Migrationsverket och så, kallar man det för kunder också. Man gör det, jajamän. Ja. Wow, för jag vet att man gör det på äldreboenden. Mm. Det är lean, det är så jävla lean. Kan man gå in på hjälp då om man inte tycker att det var en bra handläggare i ens migrationsdom? Nej, det blir en etta på Fitbit. Jag blev utvisad. Riktigt sjukt. Ja. 2 av 5. Jag blev utvisad. Ha, Gustafssons tycker inte att Andreas är en hjälte. Gustafssons tillhör det första lägret och den är fri förbannad. Det här är precis bilden man har gällande folk som jobbar hos myndigheten. Fy fan vad trött man blir att folk inte skäms. 7-8 veckors statlig semester, men ändå orkar man inte lyfta ett finger. Precis så här är det jag bor. De som inte blir något, de hamnar i statens regi på någon obskyr jävla myndighet. Inte ens på McDonalds får de här personerna jobb längre, utan de hamnar hos staten. Det är som Samhall, men skatt ska man betala till de där klåporna. Det sista la jag till. Men jag tyckte att det passade. Satanic Panic 218 verkar också egentligen vara förbannad, men drabbas också parallellt lite av en självinsikt. Det här låter som något som jag hade kunnat tänka mig att göra, så jag kan inte med gott samvete anklaga honom för att vara en lat horunge som slösar skattemedel. Fin självinsikt, ja. Eller hur? Ja. Gode mannen, den är bara förbannad. Mest på dem då i tråden som inte förstår allvaret i den här situationen. Den skriver så här: ni som skrattar åt det, jag gissar att ni är anställda också. Ingen som driver eget kan bete sig så och tjäna pengar. Kicka idioten, men framförallt kan vi få namnet på parasiten. Han heter Andreas. Och det här är då en populär jämförelse i tråden, det här med egenföretagare. Även Sam Boy driver till med det. En sak är säker, och det är att det snabbt skulle upptäckas i den privata sektorn och betyda konkurs om man är egenföretagare. Här vill jag bara dra in en parentes. Jag är inte helt säker på att det skulle upptäckas i den privata sektorn. För jag har stött på folk i mitt yrkesliv i den privata sektorn som har åkt till jobbet och stämplat in. Och sen åkt och lämnat ungarna på förskolan. Oh, en kille skrev en masteruppsats om rymden mitt i kontorslandskapet. Wow, det är ändå ambitiöst. Verkligen. Ja. Och vad ska man göra om man inte sponsrar de här människorna? Nu gör man ju inte det i den privata sektorn nödvändigtvis. Men vad ska man annars göra med de typ 300 spännen per år då? Ja. Ska man köpa sådana rövtights? Eller vad är liksom, jag fick reklam för sådana igår, det där blev färskt i minnet. Men jag bara, vad är det folk vill göra med sina pengar som är så... Det undrar man faktiskt. Ja, just det. Egenföretagare alltså. Fy fan, man tillhör det jävla pissskrås. Men tillbaks till egenföretagarna. För det är så jävla dumt att ta upp egenföretagarna i det här sammanhanget. Det är roligt,
men det är så dumt. Här ska ni få ett scenario på det temat. Emma Knyckare vill inte jobba för sin slavdrivare till chef på Hynda AB och vill hitta ett sätt att göra motstånd i tysthet. Hon är trött på att det enda hon får göra om dagarna bara är att skoja och skoja hela tiden. Och inspirerad av Andreas på Skatteverket så ringer hon från arbetstelefonen till sin egen telefon i syfte att verka upptagen. Det är samma inte telefon är det. I för sig. Men... Ja, det tutar upptaget. Vänta nu. Det är för att telefonen hon ringer till och telefonen hon ringer från är samma telefon. Så kan det inte gå till. Det får inte vara samma telefon. Så hon ringer till sin chef för att klaga på det. Men det tutar upptaget för det är också samma telefon. Det är, ja, det är inte tråkigt. Synd om småföretagarna. Nej, det är det för verkligen att de inte kan inte. Göra sånt här. Ja, bort från de här dumma diskussionerna om egenföretagarna till någon som har något smart att säga. Lurkan, den skriver så här. Ja, telefonväxlar där personerna själva knappar in en kod för olika meddelanden har lett till att det aldrig går att få tag på folk. På den gamla onda tiden när man var tvungen att ringa till växelhäxan och säga nu går jag på lunch eller jag sitter i möte 13-15 idag. Då fanns det i alla fall någon som man behövde skämmas inför när man tog 2 timmars luncher eller hittade på möten titt som tätt. En polare till mig hängde med mig och fiska. Han ändrade från sammanträde till lunch till kundmöte till tjänsteärende till gott för dagen från sin mobiltelefon. Och det här tror jag är ganska jävla sant. Ja, det där har man ju stött på själv några gånger. Verkligen. Man skulle ju känna väldigt mycket mer skam om man behövde ringa till en till Marianne i växeln. Ja. Just det. Warcrime 2.0 är en av alla de som känner inom sig att Andreas, han är en hjälte. Den skriver så här, det här är det bästa jag har hört på länge. Istället för att upprätthålla den stöld det är och sno skattepengar så får han lön utan att bidra till det. Förutom att staten snor pengar i skatt från lönen då. Warcrime tycker att det här är aktivism. Och oj. Lena Paul är helt enig och menar att Skatteverket är tjuvar som finansierar vår korrupta regim och förtjänar att straffas på det här sättet. Laban och apelsinen, som jag tror att vi kommer få höra mer från i senare avsnitt, bjuder på en egen erfarenhet av att leva lite som Andreas på Skatteverket. Jag har själv lyckats vara borta från jobbet i 5 veckor och fått betalt för det. Jag märkte att ingen la märke till om jag var på jobbet eller inte. Vi hade inget datasystem som verifierade att vi var på arbetsplatsen, fick inget sånt heller. Det här var i transportbranschen, ironiskt nog, där mina arbetsuppgifter var bland annat att vara allt i allo, följa med på vissa och lasta av och då drog alla lögner för att undvika arbetsuppgifter. Chefen trodde för givet att jag var med och åkte lastbil för att lasta av köksmöbler. Så ja, jag har gjort liknande i 5 veckor, men fick också äta upp det året då de insåg att jag hade varit borta från jobbet i över en månad. Jag fick ingen lön då, men vann 15 000 kronor på lotteri, så man kan säga att jag har levt lite farligt. Bara så, de märkte att den här personen var borta, men eftersom att personen pratade så fruktansvärt jobbigt utan punkter så var alla bara glada att den höll sig borta. Min teori. Han hade, för att vara rättvis så får man säga att Laban har punkter, men det tror jag verkligen. De är lite weird placerade. Det var lättare att vet vad, jag är helt säker på att Laban låter exakt så där och därför var alla bara så åh så gott. Jag är säker på att Laban inte bryr sig någonting. Han har vunnit 15 000 ja. På en lott. Ja, det klarar man sig på ett jävla tag. Ja, folk kritiserar valet av taktik för att slippa jobba. De tycker det är så jävla dumt att ringa till sig själv. Och är så, förstod han inte att han skulle bli upptäckt. Och ja, det kanske är ett lite osäkert sätt. Men Andreas, han är verkligen inte ensam om att använda sig av den här taktiken. Han är i ett supergott sällskap. Startklar länkar in en artikel från SVT som handlar om en arbetsförmedlare i Norrbotten som gjorde exakt samma sak. Oj. Fast ännu mer vidlyftigt då. Han ringde 661 samtal till sin egen mobiltelefon 2021. 80 timmar fick han ihop, 2 arbetsveckor. Jävlar. Tråkigt när Andreas ringer honom nu för att söka nytt jobb. Ingen kommer komma fram. Kanske. Jag får säga att det är tydligt både i den här tråden och på resten av internet att det inte är direkt ett ideal och arbeta med och undvika att arbeta. Även om vissa är lite som ni, att han är en hjälte och så. Det verkar som att det inte finns någon vidare status i det som brukar kallas för bore out. Det vill säga när man är så uttråkad och understimulerad att man försöker hitta strategier för att verka upptagen. Är det bore out? Bore alltså? Out. Vissa uttrycker sig i termer av att skatteupplysaren och arbetsförmedlaren är parasiter då på någon slags samhällskropp. Någon utgångspunkt i arbetslinjen antar jag. Alla ska bidra. Och vissa tycker att det är mer ledsamt då att avsky sitt jobb så mycket att man till varje pris försöker att inte göra det. Och det är tydligt att det som Andreas har ägnat sig åt inte ligger i linje med samtidens värderingar kring arbete. Man ska inte vilja jobba. Så vad fan är idealet då?
Det här är ljudet av Laila Bagge som springer till sin bil i höga klackar från serien Power Kvinnor. Jag är så stressad så jag har fått en vagel i ögat, jag har fått en finne på näsan. Ja. Nej, det här är, det är power, Ina. Det är stress, det är idealet. Det ska vara fullt upp. Vi ska jobba, jobba, jobba. Helst ska man ha lite, lite svårt att andas. Jag vill veta om man kan köpa sådana lösvaglar och sätta på ögat för att se så cool och stressad ut. Lösvaglar. Nej, inte du kommer öppna sådana studios där sitter asiatiska kvinnor och klistrar på lösvaglar. Ja, precis. Utbrända asiatiska kvinnor som jobbar 25 timmar per dag. Så kommer det in sådana powerkvinnor som precis haft en enda inspirationsföreläsning på 45 minuter. Vill se stressad ut. Jag har lagt upp sitt schema på Instagram. Doga! Ja, vad dumt. Ni ska få en annan powershape. Dr. Mona. Jag har ju verkligen ett minutschema när jag är i Stockholm. Allting är maxat och jag sover knappt, utan varenda minut som finns ska användas och produceras. Gör jag något så ska det göras. Det ska användas och produceras. Jag sover knappt. Andreas måste komma in och konsulta här. Men alltså, vem är hon, Dr. Mona? Dr. Mona, ni ska få höra vad Trams Frans säger om det här. Han säger så här: allt känns lite motsägelsefullt, och om det är någonting som en hjärnforskare borde ha koll på så är det väl att det är livsviktigt med sömn och farligt med vissa typer av stress. Så hon är hjärnforskare, Dr. Mona. Jag antar att Mona i sin forskning inte intresserar sig så mycket för relationen mellan bristen på sömn och till exempel då psykoser eller Alzheimers. Men det är klart, demens kanske också blir ett ideal snart, att det blir en statusmarkör och stryka omkring i korridorerna på olika demensboenden som 50-åring och väsa könsord till stackars anhöriga som också ska hälsa på en annan 50-åring som också känner starkt för att varje minut ska användas och produceras värt. Jag tänker att man kan få det i nagelsalongen. Man går in, man får naglar, man får en vagel och så får man ett sånt riktigt jävla hårt slag i bakhuvudet så man blir helt jävla dum i huvudet. Ska man bara stå så och darra på hjärntorget med vaglar eller bara, gud vilken power kvinna. Tänk alla som måste spela dementa för att också låtsas som att de har varit powerkvinnor i sin karriär. Men jag vill se helt mig alltså! Fy fan vad dumt. Hora, hora! Nej, det är en ljus framtid. Mm. Men vet ni vad det här är också? Nej. Det som Dr. Mona och Laila och också då Camilla Läckberg håller på med och jobbar sig till ett kort och ovärdigt liv. Det är feminism. Men sluta se så förvånad ut. Emma, du har ju haft en feministisk festival och allt. Ja. Måste du ju veta att det här är feminism. Men det sluta är feminism. Skratta. Om det här inte är feminism. Varför har de då använt den här låten i intro till svenska powerkvinnor? They say it's a man's world. Wow. But we can show you song like a woman can. With power we stand. And hold our heads up high and we're never looking down. Du hör ju. Men var det därför de var tvungna att ha med en hjärnforskare? För att alla andra är väl kändisar? Hon är också en kändis. Jaha, okej. Okay. Ja. Nej, men det är faktiskt feminism att arbeta sig till demens och vaglar. Det har varit två artiklar de senaste åren om hur Laila Bagge har tuppat av på grund av vätskebrist. Nej. För att hon glömmer att dricka vatten. Nej. Fy fan vad inspirerande. Det är sån jävla power det här alltså. Ja, hörni, vi har pratat om namn tidigare i den här podden ju. Ja. Vi har pratat om att alla poliser heter Mats. Mm. Vi har pratat om aptonymer som Ralph Peaker. Mm. Mm. Vi har pratat om hur fan man uttalar Margao Dietz utan att låta som Stefan och Christer. Ja. Mm. Det går inte. Nej. Och nu blir det mer namn. Mer specifikt lolliga namn. För jag har tittat närmare på trådarna roliga namn och roliga namn på folk. Det här är ju den allra lägsta formen av humor som det finns. Det. Mm. Ja, jag ber verkligen om ursäkt. Jag har själv ett roligt namn. Ja, det har du ju. Mm. Men du har ju tagit det. Ja, just det. Ja. Vilket är ännu värre ju. Ja. Jag tror att vi kommer prata om några som kanske hade kunnat byta. Ja, just det. Du har också roliga namn. Du vet ju något roligt i mellannamn. Märta Levina. Ja, Märta då. Levina, ja, tänkte jag. Levina, det är som ett bröd. Ja, förlåt, jag försöker Levan. Bara... Förlåt, nu försöker jag försvara mig själv genom att slå på dig. Det gör du rätt i. Så jag ber om ursäkt redan nu för den här extremt låga formen av humor som kommer nu. Men vi kör.
Roliga namn, den tror jag. Den börjar med att Pekka 2K undrar vilka roliga fula namn har ni på lager? Det fulaste jag vet är Claes Mårten. Claes Mårten. Ja, vi går ju direkt in på det svenska fenomenet sammansatta namn. Resistance skriver: när jag var i Göteborg i tisdags så stod det en kille i kassan på McDonald's som hette Glenn Åk. Det tyckte jag var ett knepigt namn på en 16-17-åring. Annars är ju Bert Jerry lite humor. Wow. Ja, jag har fått höra på omvägar att Glenn Åk också omsjungs i någon Jävla Anamma-låt. Mm. Så det är frågan om Jävla Anamma var på McDonald's och träffade Glenn Åk där, eller hur det hela har gått till. Föräldrarna till Glenn Åk kanske älskar Jävla Anamma, vad vet jag. Mm, just det. Hugo Gott skriver: det fulaste måste ju vara när man blandar svenska namn och amerikanska namn. Till exempel Lars Kevin, Sven James och så vidare. Har ni hört det någon gång? Jag har aldrig hört det. Nej, aldrig. Nej. Men det, i sammanhanget borde väl James bli James då? Ja, Sven James. Sven James. Lars Kevin. Nu blev det bättre. Sven Hugo James. Gott fortsätter: när jag var på Arlanda en gång så ropade någon i högtalarna Gert Jörgen till kassan. Gert Jörgen till kassan. Gert stavas med ä här. Mm. Jörgen är ju redan det fulaste namnet. Förlåt pappa. Heter det pappa Jörgen? Klart han gör. Aboré föreslår Britt Erik, och alltså det är ju problematiskt, inte för att vara en sån icke-binär trashare, men det här med att blanda tjej och killnamn på det där sättet, det är lite konstigt. Men alltså, Britt Erik är väl en ikon ändå, det är väl han som har gjort den här Bamse-sången. Ja. Mm. Alltså hade jag ingen aning om. Nej, ett artistnamn. Ja, precis. Ah, okay, okay. Mm. Iar Bert skriver: dubbelnamn med kvinna och man brukar låta helt fult. Det absolut fulaste namn jag vet är Gunbert. Jag hade en arbetskamrat som heter så. Nej. Gunbert. Herregud. Ja, det är väldigt svårt. Tösabiten skriver: jag har alltid skrattat åt mansnamnet Gunleif. Vad, det har aldrig hört. Nej, inte jag heller. Christian X skriver: det ska tydligen finnas en dam, tror det är i Småland någonstans, som heter Ingebill Bostig. Det är onekligen speciellt att vara kvinna och ha ett namn bestående av fyra mansnamn. Ingebill Bostig. Det finns de på Flashback som tycker att helt vanliga solitärnamn slår allra lägst. Då. Silver Erik skriver: bland vanliga namn tycker jag Hugo är det fulaste man kan döpa sin unge till. Mm. Sen kommer Sekten Andersson och skriver Jörgen, tycker jag låter komiskt. Det kanske är pappa då, för han heter ju Jörgen Andersson. Ja, det kan det vara. Sekten Andersson. Så han hatar sitt eget namn. Ja, kanske. Tempest undrar: och vad tycker du om de som stavar samma namn med G, alltså Görgen. Ännu värre, tycker Sekten Andersson, eftersom att han är en rimlig människa. Harpy skriver: ett annat roligt namn är Torsten. Låter djupfryst på något sätt. Ja, och det tycker jag är väldigt spot on. Alltså. Mm. Mm. Jag tycker också Polvo har helt rätt i sin kommentar. Böret är ett jävligt konstigt namn. Ja, men det heter jag fick plåstras om av en syster som hette Böret Larsson för ett par år sedan. Wow. Ja. Böret, men är det någon, det ska det vara Berit egentligen? Och så har det bara blivit fel. Två det är väl någon som har skojat till det bara, Böret. Eller finns det något land man heter Böret i? Låter lite det, norskt. Ja, eller turkiskt nästan. Ja. Bara för att du tänker på Börek. Ja, tråkigt att du är rasist. Polvo fortsätter: sen är det verkligen konstigt att heta Björn, Sten eller Stig. Det är ju helt stört. Varför inte Anka, Kotte eller djur. Uppförsbacke? Det är ju sant. Det är ju djur sant. Och naturnamn. Uppförsbacke var väl ändå ett dåligt. Nej, det var ja, men om man kan heta Stig borde man kunna heta Uppförsbacke. Jag tycker det är en tankeställare. Och nu har vi fnissat tillräckligt mycket åt helsvenska namn för att det inte ska kännas som rasism och skratta åt utländska. Gött! Då går vi vidare. Får jag bara lägga in Jens är väldigt fult också. Ja, det är ingen vidare. Så det var bara det jag ville säga och det var viktigt för mig. Ja. Nu kan du gå vidare. Mm. Style Wars skriver: jag läste en gång i den avlidna tidningen Z att det svenska konsulatet i Sydkorea hade en ansökan om arbetstillstånd för en kille. Ansökan tog lång tid att få igenom då den skickades runt på hela konsulatet. Killen som ansökte hette Ful Gul Kuk. Ja. Volym skriver: en i min polares klass hette något helsjukt. Ni skulle skratta som fan om ni hörde det. Jag kommer inte ihåg för tillfället vad det var för något, men någonting med bög eller gay. Ja, det var kul. Serru svarar: ja, precis som min kompis som hette något roligt som hade med sexualitet eller restprodukter eller våld att göra. Kom inte på exakt vad han heter just nu. Bajs, våldtäkt eller något sånt har jag för mig. Ja, det är gött att han tar med honom. Mm. Mulla Krekar, hej! Ja. Jag tyckte jag läste i någon tråd i organiserad brottslighet om någon tuff gängmedlem som hette typ N-E-R-B-A-J-Z-E-D eller liknande. Nerbajsed. El Skugga skriver: det finns en kille på mitt jobbs USA-kontor som heter Asshole.
Asshole i efternamn. Han är från Indien, så det uttalas väl Asshole. Det är väldigt bra. Men så är det ju också så fort någon pratar skånska. Mm. Det finns ju Bergsgatan, Storgata i Malmö. Så sen är det så, Bergsgatan. Och så skrattar man jättegott. Jag skrattar ju väldigt mycket. Jag tycker det är det roligaste som finns. Calzone Italia berättar om en ung indisk kvinna, läkare, som heter Dr. Äkta Pattar. Ja, inte olikt antal bajer. Det är lite barnsligt hoppas kanske. Hoppas hon jobbar med sillisar. Ja, det hoppas man. Ja, det hoppas man. Ja. Det är väldigt, väldigt barnsligt här. Men vi kan ju inte prata om konstiga utländska namn utan att nämna elefantpungen i rummet som vi har varit inne på tidigare. Mm. Det thailändska, inte helt ovanliga namnet pung. Mm. Pestoffer skriver, jag jobbar som telefonförsäljare i somras. Datorn ringde då upp min pung i Malmö åt mig. WhatsApp skriver, tung pung är en klassiker. Det är bra. Alltså det finns såklart en hel flashback-tråd som bara heter roliga thailändska namn. Och där är några honorable mentions ändå. Fuck, camel toe, tintinton och tampong. Alltså det kanske är lite rasistiskt att skoja åt. Men min mamma kommer från ett land som ligger ganska långt från Thailand. Så det är ändå okej, tänker jag. Vi går tillbaka till Sverige, pungen. Precis. Just det. Tobbel skriver... Din pappa är från Borås? Min pappa är från Borås, precis. Han får inte skratta åt det här. Nej. Det finns faktiskt sex pers, tror jag, som heter pung. Det finns ganska många, faktiskt, visar det sig. Tobbel skriver, en kompis till mig hade på sin skola en kille med namnet Nam Nam Pung. Och finnvandrare vittnar om att det tydligen finns en person här i landet som heter Pung Marie. Ja, det känns som ett smeknamn. Ja, det måste det vara. Nej, det är det inte. Det är helt vanligt. Det är helt vanligt, ja. En gång så skickade jag en vänförfrågan på Facebook till en thailändsk inredningsdesigner för att hon hette Pung Pung Pung. Men jag var ju bara ett barn på den här tiden. Jag var 27 år eller någonting sånt. Det har skickats några friend requests från mitt konto. Det ska jag inte sticka under stol med. Bruno Bult tackade jag, vill jag minnas. Liksom MMA-utövaren Brandon Fitta. Han är också var min kompis ett tag. UCLA-studenten... Förlåt, skulle du säga något? På temat Fitta så var det väl... Det var en biltillverkare som försökte lansera en bil som hette så Seat Fitta. Eller någonting sånt. Från utomlands, ja. Från utomlands. Jag tror att den var asiatisk, om jag inte minns fel. Så Seat var helt fel. Men, Den här MMA-utövaren var amerikan, tror jag. Mm-hmm. Men han tackade jag i alla fall. Liksom, vad skulle du med alla de här kompisarna till? Att kunna fnissa. Ja. Jag blir glad varje gång du ser att det är dina kompisar. Jag hade då UCLA-studenten Min Kuk Song. Som tackade jag. Två unga indonesiska män. En som heter Mens Hunt. Och en, min personliga favorit, som heter Lazy Grunk. Den jag var väldigt rolig. Jag vet inte om jag tänkte att man skulle skriva till honom någon gång. Så, hello, Lazy Grunk. Your name means jerking off and crying in Swedish. And being lazy at the same time. Thank you for the information. Nice haircut, thank you very much. Thank you for being my friend. Pung, pung, pung svarade aldrig. Nej, på min vänförfrågan. Hon kanske hade fått några stycken från fnissiga svenskar. Även den chilenska pojken Mad Vinlem Alejandro svarade inte. Det är så bra att vara en galen vinlem. Juha Ollonberg svarade inte heller. Nej, det kanske var för att han ändå jobbade på typ så Finlands utrikesministerie, såg jag sen när jag hade skickat. Inte heller fick jag svar från den medelålders algeriska mannen Hora Hora. Det var väldigt ledsen. Men sorgen ledde mig i alla fall till att fortsätta googla på Hora Hora och då nå Israels Eurovisionsbidrag från 1982 som har roat mig sedan dess. Jag tycker det här är så jävla roligt. Det finns liksom inget som får mig att skratta så mycket. Det är så jävla barnsligt och rasistiskt. Men vi måste stanna lite här innan. För har du då suttit, när du har hittat de här människorna, har du då suttit och sökt på Hora Hora, pung, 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 Vinlem, ja. Crazy Vinlem? Jag har sökt på Vinballe. Och så fick jag inget på Vinballe på Facebook. Och sen var jag så, men Vinlem då? Då kom det upp med Vinlem. Det är jätteglad. Skicka friend request. Sitter en bild på en ledsen pojke och så står det under att han heter Vinlem. Det är min bästa humor. Jag tycker det är jättekul. Gråtande barn. Att tänka att det finns någon som heter Ollonberg som jobbar på ett utrikesministerium och så. Men Hora Hora svarade inte. Så då fortsatte jag googla på Hora Hora. Kom till det här bidraget. Blev jätteglad. Det är barnsligt, det är rasistiskt, men för att inte bli cancelad som Claes Malmberg så ska jag bara påpeka att det finns svenska namn också som inte funkar toppen utomlands. Jerker funkar i och för sig inte heller i Sverige. Nej. Titti på engelska blir ju titty. Då heter man ju patt. Och då har man ju det här problemet, heter det ens en patt eller en patte?
flera pattar, men hur sätter man pattar i singular? Det där tvistar ju de lärde om. Simon uttalas ju på engelska som semen, det vill säga sad. Och så Fanny, såklart. I England betyder Fanny fitta. I USA betyder Fanny röv. Jag vet inte vad som är värst. Om man säger så här, det gamla Ingmar Bergman-eposet Röven och Alexander, eller Fittan och Alexander. Jag vet inte. Röven och Fittan och Alexander tycker jag. Det passar bra med den. Det är vi olika. Men det är skönt att man kan vara olika. Tyvärr finns det då en tysk idrottare som inte bara heter Fanny utan också Schmeller. Nej. I brittiska Vem vill bli miljonär, då hade den tävlande fått en fråga precis om vad Fanny Schmeller tävlar i då. Simning, skidskytte eller skidhopp. Det går så där för programledaren att hålla masken alltså. Swimming, it doesn't really have a ring for me like Fanny Schmeller. So I just thought it goes with show jumping. Det är programledaren som bara knakar i bakgrunden. Oh, det gör så ont. We're gonna make a rule now, never say that again. Oh, I'd be straight down the court in the morning if that was my name. I'd have that changed straight away. Nej, men förlåt, det är ju för dumt liksom. Men jag känner också att det inte är lika taskigt och rasistiskt när det är kända och framgångsrika personer. Då känns det som att man får skratta lite mer. Pingus Bengt skriver: Kjell hade en vd på 80-90-talet som hette Bajsman. När det uttalades enligt honom själv, Bajsman, helt enkelt. Pausanius skriver: jag tycker den indiska miljardären Ratan Tata har ett coolt namn. Livsstilsparasit, visserligen förnamn, men i alla fall, det fanns en producent i stumfilmseran som hette Gaylord Lloyd. Gaylord är ett starkt namn. Det är så himla spännande att det är ett amerikanskt namn. Eller det är, ja, precis, det är helt konstigt. Det är konstigt. Men det är också så roligt. Det är med i en film också, Gaylord Fucker. Ja, precis. Men, exakt, men det finns ju, verkligheten överträffar ju verkligen dikten. Typ man säger Kalle Anka-namn som ska vara tokroliga är ju ingenting jämfört med det här. Men namnet Gaylord, jag får också alltid en sån fin bild i huvudet att det skulle vara som att det skulle finnas ett adelssystem bara bland homosexuella. Att det skulle, man skulle bli så adel. Välkomna till skinkryttarnas rike. Du är Gaylord. Men är det inte roligt också när det betyder någonting fult på det språket? Det finns ju ett barn i Sverige som är döpt till as till exempel. Och jag har haft mycket roligt åt. Och det vet man ju, alltså om man är förälder, hur fan kan man? Det beskriver ju ett barns personlighet i och för sig. Perfekt. Jo, det är otroligt taskigt. Ja, man vet ju vad man gör. Ja, man vet kanske det. Det är svårare om man kommer från ett annat land, det håller jag med om. Brown skriver: det finns en författare som heter Zbigniew Kuk Lars. Han har skrivit en bok som heter Hjälp, jag heter Zbigniew. Kanske hade varit mer passande att döpa boken till Hjälp, jag heter Kuk Lars. Det får jag hålla med om. Hälsingebocken tipsar om författaren BJ Cummings. Kugut om den kinesiska OS-skytten Shohei Pang. Och Chepito säger att John W. Surballe har en grafalgoritm uppkallad efter sig. Kollade det på Wikipedia, stämmer. Surballes algoritm heter den. Pausanius berättar om den gamla landslagsspelaren i Norge i fotboll, Lene Storløken. Och naturligtvis finns det en helt egen flashback-tråd om konstiga norska namn. Några honorable mentions där är ändå Tjostolf, Rövolf och Rigmor Torjul Röv. Nu ska ni få gissa vad de här kändisarna heter som pratar nu. Если совсем взять глубоко, это, наверное, то... Ja, vad tror ni? Smart. Ryskt. Ja. Vodka. Ja, feta. Feta. Det var en rysk triatlet, fröken Kuklina, heter hon. Ja. Larissa Kuklina, för att vara exakt. Vi kör den här också då. Den här, lite fördomsfullt, tänker jag att kanske Mia kan. Well, sort of shooting it. What's your game plan for that? Okay, my confidence is still high. But it is. By that point, I'm gonna try and juggle in and kick it in. Är det någon jävla softball? flat fest? Det är en fotbollsspelare från USA. En soccer-spelare från USA som blir intervjuad. Lindsay Horan. Även kallad The Great Horan. Man kan skriva det på YouTube. Ska man The Great Horan. Lindsay Lohan och Lindsay Horan.
Hobbyhitler skriver på Flashback: horan är ett inte helt ovanligt efternamn på Irland. Jag har sett många skyltar här där det står horans drugstore, horans car service, horans garden store etc. Även sett en bild på någon pub som heter Enda horan. Jag kollade lite upp det, det är ett apotek. Det här då, det här är en hockeyspelare som håller på att trashtalkar motståndarna. Vad kan han tänka sig heta? I'm in your kitchens, both of your kitchens. I'm cooking steaks, steaks, ribs, chicken stir fried pancakes. I was in your kitchen last night. Nope, I'm letting them know I'm in his kitchen. Ja, vad tror ni? Ingen aning. PK-subban heter han. Lydholm på Flashback skriver: tänk er dörrskylten om han skulle flytta ihop med Lindsay-horan, PK-subban och horan. Men han var ju tillsammans med hon slalom, vad fan heter hon? Slalomstjärnan. Hette hon något könsnamn? Nej, men då det var ju otroligt starka artiklar kring PK-subban och henne. Varför kommer jag inte på vad hon heter? Skitsamma. Tänka på det. Resten av det här avsnittet, prata om vad ni vill, jag har zonat ut. Till sist kör vi en person som growlar i det här funkmetalbandet. Vad kan han tänka sig heta? Funkmetal. Ni behöver inte gissa, han heter Mikael Bögball. Det finns också en mexikansk fritidspolitiker, medelålders kvinna, jobbar jättemycket med människorättsfrågor, barnfrågor framförallt. Hon heter Rosa Fitta. Alltså hennes valaffischer där hon ler vänt bredvid sitt namn med sin lilla permanentade frisyr och det står fattiga barn runt. Det är starkt material. Det är väl en definitionsfråga om det är en kändis. Men hon bor ändå långt bort, så jag tänkte att det är okej. Det här kommer inte nå hennes öron. Jag tror inte det, men nu är det så här att jag har ett litet problem. Jag har några namn kvar på den här listan, och det är på helt vanliga privatpersoner i Sverige. Jobbigt läge för dig. Jag vet, det hade varit lite taskigt att nämna dem. Och då är det så här, ska man bara strunta i det då? Det känns ju också trist. Mm. Och så har jag ju ändå sagt det här med att Simon betyder sperma på engelska, va? Och då var det ändå så här en känga mot någon. Mm. Så jag kanske måste ta in lite tungt artilleri och få lite alibi för att få skoja om de här privatpersonerna. Så jag tänker att jag ringer en person som jag vet som har ett väldigt konstigt namn. Mm. Nämligen min bror Vanko. Mm. Tufft. Mm, tufft. Vanko. Är det så vi ska säga nu när vi ringer? Mm, kanske. Kommer bli arg. Hej Vanko. Hej Vanko! Tjena! Hej! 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 Och Mia, hey. Mia och Emma är med också. Hej Vanko! Ja, hej Mia! Tjena! Hej Emma! Hej! Du, berätta lite om ditt namn. Ja, alltså det är ju Vanko då. Mm. Är det något speciellt du vill veta eller... Nej, jag tänker till exempel när du bodde i USA, hur... Jaha, okej, okay. Bara om knasiga saker som har hänt med mitt namn. Ja, precis, precis. Ja, jag är ju den enda personen i Sverige som heter så. Mm. För att våra föräldrar fick för sig det av någon anledning. Mm. Och eftersom de är så originella i tanken. Mm. Och, nej, och jag var jävligt nojig just när jag skulle flytta till USA för att... För namnet stavas ju med W som ni vet. Mm. Och så tänkte jag att, alltså dels bara hur ska jag förklara. It's a German W, Vanko. Eller för att undvika Wanko. Liksom, för jag tänkte Wanko är inget, ja, det är inget bra. Nej, det är så himla taskigt att Ina heter Ina och inte Rulla Bär. Rolling Berries. Det är så jävla elakt att Ina för... Men för... Ina fick ett helt normalt namn, ja. Mm. Ja, jo, precis. Ja, men exakt. Man tänker om man är excentriker så får man vara konsekvent i det på något sätt. Ja. Funderade du på någonsin att ta ett annat namn när du flyttade till USA? Ja, det gjorde jag faktiskt. Eller jag tog till och med, eller tog och tog. Jag försökte använda mitt andra namn. Mm. Men det kom de på dig? Men det är inte heller normalt. Nej men ja, de kom på mig för att jag inte reagerade. men hur gick du i USA då? Fick du dem att säga Vanko eller fick du dem, blev det Vanko? Nej, det blev jag fick dem dit så här Vanko. Ja, Vanko. Vanko. Men du Vanko. Har du egentligen var hela stressen var lite överdriven för de säger tydligen inte wanker direkt i USA. Det är typ en brittisk grej jag förstår. Aha.
Det här blir tur. Värt. Så länge du håller dig borta från Ye Old Britannia så är du safe alltså. Och Red Lion. Trollande vis. Ja, precis. Har du fått några busringningar på ditt namn i ditt liv? Oj, nej det har jag nog fan inte. Tror du att du kommer få busringningar efter det här samtalet? Ja, det är en jävligt bra fråga. Ja, nej men det, alltså, det jag kan nog leva med det tror jag, om det inte är allt för många busringningar. Mm. Du, om det skulle sitta några i en amerikansk podd och fnissa åt att du heter Vanko, skulle det kännas eller Wanko då, skulle det kännas jobbigt för dig då? Nej, jag tror inte det. Alltså, jag var ju mycket yngre då liksom. Jag på något sätt bottnat i det lite mer, både i mig själv och i det namnet. Så att, nej, det skulle vara helt lugnt. Om det satt folk i en svensk podd, som inte var jag då, din syster, och fnissade åt att du heter Wanko, skulle det vara jobbigt då? Bra fråga. Alltså om man var supernoga med att typ bokstavera det så att alla kan leta upp det och sen, och sen busringa mig, då skulle jag tycka det var lite jobbigt. Okej. Okay. Du inte berätta exakt hur det stavas då? Nej, exakt. Nej, det är jag supertacksam för. Att ni men annars så tror jag inte det skulle vara. Nej, vad fan. Det spelar väl ingen roll. Så skulle du som lite sköj ska man ha. Men du, som representant för folkgruppen som heter konstiga namn och är en helt vanlig privatperson, kan du då gå i god för att det här är en helt okej sak att skämta om? Okej, du frågar mig inte som liksom någon moralfilosofisk förebild där, utan bara en kille med konstigt namn. Ja, precis, som representant för folkgruppen. Är det lugnt att drämma av i slutet av den här pratan och bara köra lite helt vanliga privatpersoner? Ja, alltså absolut skulle jag säga. Rakt ja. Ah. Jag menar, det är ju så... Så länge man skrattar med personen i fråga så är det ju helt slut. Så kommer det nog bli. Det skulle aldrig göra någonting. Men då gör jag så. Tack så mycket, Vanko, för din insats. Jag har varit osäker, men eftersom det är ny så känner jag mig ändå rätt trygg med att ni håller det på rätt sida, den gränsen. Toppen. Du får ha en så himla fin dag. Ja, det är samma. Hej då, Wanko. Hej då. Hej. Där ser ni, då är det fritt fram för mig att berätta att Vincent von Helvete på Flashback länkar till Eniro som visar att Beaver Pung bor granne med Vincent van Beaver Donker. Ja, det kan jag nu berätta. Och jag kan också berätta att Flashbackaren Rensvind skriver Rolf Jonny är väl ett sånt namn som inte klingar så fint. En pastor i Sundsvallområdet bär detta namn. Så nu är det fritt fram för mig att berätta om följande personer som finns i Sverige. Olivia Nalen. Mm. Berit Billy. Leslie Langballe. Norskt. Jättebögge Sörensen. Den är bra. Gay Olof Alfredsson. Stig Heil. Ja, den är ju Joris Bajskiss. Gunnlög Hög. Runkan Charokart. Dong Long Fjong. Horan Rajip Singh. Flash back. Ina Mia. I år har kvinnor haft rösträtt i 100 år. Det var som fan, ja. Det är ju lika länge som Game of Thrones har gått på HBO. Superlänge, får man ändå säga. Men vi saknar det ju varje dag. Vad sa du? Vi saknar ju det varje dag. Game of Thrones eller att inte ha rösträtt? Både och. Okej, vad tråkigt. Jag har en sak jag måste erkänna för er, nämligen. Håll i hatten. Jag är feminist. Jag vet, det är chockerande för er. Jag ser att ni blev totalt omskakade nu. Va? Det hade vi aldrig kunnat ana, skriker du, Ina. Visst, du kanske har jobbat hela ditt yrkesverksamma liv på Sveriges Radio P3. Det borde man fattat, men ändå, what? Och Mia, du kanske känner så. Jo, du gör en podd med två av Sveriges äckligaste kvinnor och hade en festival, som du nämnde innan också. Där du skulle skjuta alla killar i kuken. Men aldrig kunde vi ana det här. Ja, så säger du nu, Mia. Just, så säger jag. Ja. Du. Jag vet. Ja. Jag kände att det var dags att komma ut. Ja. Jag är feminist. Så. Feminist. Det är en rollstopp varje gång. Jag är feminist. Blandning mellan feminist och nazist. Ja, nej, men nu vet ni att jag är feminist. Ändå, eller kanske trots detta,
så kanske jag borde säga då, så kan jag ibland ställa mig samma frågor som några utav användarna på Flashback. Frågor som till exempel, borde vi kvinnor verkligen ha rösträtt? Ha? Mm. Mm. Var det så himla jävla smart egentligen? Alltså om man verkligen tänker efter, vilket är svårt för mig. Ja, ja, om jag inte minns fel så ifrågasatte vi det senast när vi byggde den här studion. Om vi precis. Verkligen, framför allt kanske, när ni skulle... När vi skulle borra. Mm. Ja, vi skulle borra. Borrningen var ändå inte det värsta som hände. Det värsta som hände var ju när ni skulle klippa av kabeln till spisen utan att stänga av strömmen. Det var Emma Knyckare i och för sig. Ja, just det. Jag höll mig borta från spisen. Jag kände att när jag och Emma försökte helt utan manlig och lesbisk frånvaro borra med slagborren, inte bara rätt i väggen, utan genom en tygbeklädd anslagstavla. Och hela borren blev en ostbåge. Då tror jag det skrek som att varför får vi rösta i det här jävla landet. Vi är för starka, vi tjejer. Power tjejer. Svenska power. Man känner att man inte kan borra upp en anslagstavla så borde man inte få rösta. Så var det väl tankegången gick. Ja, just det. Nej, mycket så har det varit den senaste tiden faktiskt. Jag har blivit, verkligen starkt börjat ifrågasätta det här med om det var så smart. Men är det här representativt för alla tjejer? Det här med slagborren? Ja, jag tror det. Jag är inte säker med min känsla säger ja. Nej, men alltså, ett statementfestival som du nämnde i din prata också, Mia. Jag var med och gjorde den. Vi blev ju anmälda till diskrimineringsombudsmannen, DO, och sen fällda faktiskt. Mm. Och nu har vi haft allmän rösträtt i 100 år då. För det är ju inte kvinnlig rösträtt, utan det är ju allmän rösträtt. Det betyder ju då rösträtt för alla. Alla fick rösta, nästan, inte riktigt. Till exempel människor som inte kunde försörja sig själva, de fick inte rösta. Nej. Människor med skatteskulder fick inte rösta. Och kriminella, de fick inte rösta. Så men folk som har ett sår som aldrig läker, de fick rösta. Fy fan. Ja, det är konstigt. Ja, det är konstigt. Men det betyder då att efter den här fällningen i DO, då klassade jag ju in i alla de här tre kategorierna. Så att det är ett jävla skämt att i alla fall jag har haft rösträtt. Och som tur är nu då så har jag ju en ganska framgångsrik podcast. Jag vet inte om ni har märkt det. Så nu kan jag få rösta, tycker jag. Nu när jag har löst två av de andra punkterna, eller en om vi ska vara helt ärliga. Vi har ju blivit mer kompetenta sen vi startade den här podden. Så är det ju bara Absolut. Ja. Nej, men alltså, det är ju jättebra, tänker jag, att folk liksom utan ben och med sår, eller vad det var du sa, får rösta nu och så. Hon menade kvinnor. Att vi har sår som aldrig läker. Att vi har mens. Nu fattar jag. Du borde inte få rösta. Jag började tänka på olika sanatorier. Jag bara, nej, de fick inte rösta. På kurhotellet i Varberg, det fick de inte. Laila Bagge som har en vagel som aldrig läker, borde inte få rösta. Hon får rösta. Ja. Jag är också övertygad om, tyvärr, att jag skulle rösta på Britney Spears om hon ställde upp i ett svenskt val. Det är inte bra. Nej. Det är inte bra. Men kan du inte ta Kill Spears då, Jan Emanuel? Han brukar väl kallas Sveriges Britney Spears. Varför då? Jag vet inte, för att han är vältränad och har långt hår och... röv som man gillar att fota. Nej, jag har aldrig hört den liknelsen. Okay, jag tänkte att det skulle vara samma personer. Just det. Ja. Inte riktigt, tror jag. Så. Hon är ju väldigt gullig, Britney Spears. Jag skulle definitivt rösta på henne. Det skulle i och för sig min man också göra. Men då tänker jag att vi kan ju lika gärna återinföra i så fall att mannen får rösta åt hela familjen. Nu när man får gifta sig av kärlek, menar jag, så väljer man ju någon som man är kär. Så att då kan lika gärna han gå och rösta åt alla. Mia. Nu är jag i och för sig osäker på om mina tillkortakommanden är representativt för alla kvinnor. Men jag tror det. Ja. Jag tror att det är det. Vilket leder oss till Flashback-tråden. Nu kan du pusta ut, Mia. Kvinnlig rösträtt, Sveriges största misstag? Frågetecken. Märk väl frågetecknet, skulle jag säga, i trådstarten tjejer. De är alltid jobbiga, tycker jag, frågetecknarna. För att det betyder att det kommer att bli bråk. Det är mycket skönare när det bara är punkt. Att det är liksom någon som konstaterar. Fast då blir det ju bråk om att det inte är en fråga i trådstarten. Ja, också helt jävligt sant alltså. Faktiskt. Ja, men jag önskar att man bara kunde punkt och sen gå vidare. Men så är det absolut inte då. Användaren Slash skriver så här. Var det Sveriges och hela Europas, inom parentes, största misstag att ge kvinnor rösträtt?
Har kvinnans rösträtt bidragit till feminiseringen av samhället och gjort oss oförmögna att diskutera sakfrågor och att nå ett bestämmande baserat på endast fakta och logik istället för som idag då dessa absolut nödvändiga attribut får ge vika för känslor? Ska man ha regler och lagar som bestämmer vilka som har förmågan att rösta och arbeta med politik utan känslor inblandat? Eller ska man förbjuda kvinnor från att rösta över huvudet? Taget. Mycket hellre det där med känslor, för jag vill se det testet. Mm. Jag vill gå på det testet och jag vill stå utanför och se vilka som failar. Både män och kvinnor som bara så här, nej, nu har vi visat de här gulliga hundvalparna som har precis har förlorat sin mamma. Du grät inte. Ja. Du får rösta. Just det. På de här två alternativen svarar användaren Alex B97 ja. Ja, precis. Mm, inget mer. Det älskar och respekterar jag. Jag vet inte vilken av frågorna som han svarar ja på eller hen, men jag tror att det var, precis som du säger, att det var på att förbjuda kvinnor att rösta överhuvudtaget. Alltså, det låter hårt, det gör det. Men alltså, så jävla sjukt mycket lättare och mer praktiskt än det andra alternativet som du är inne på där. Att sitta och liksom bedöma varenda människa efter dens förmåga att arbeta med politik eller då ens rösta. Jävla vilken tid det kommer ta. Verkligen. För öppna 1000 nya myndigheter där folk kan jobbfuska. Jag tänker mig att man bara kan övervaka det via mobilen, genom folks webbhistorik. Så kan man bara se så här, vad är du inne på? Är du inne på rationella sidor som Flashback? Eller är du inne på irrationella sidor som familjeliv? Så råkar det bli så att det bara är tjejer som inte får rösta, men ändå. Just det. Ja, just det. Först tänkte jag också så här, men tjejer kan väl få rösta då? I Idol. Ja. Men sen bara, nej. Inte där heller. För då röstar de bara på så, unga killar. Ja. Ja. Mm. Fy fan. Nu verkar i och för sig TS också basera sina slutsatser på känslor, vill jag också bara säga. Vilket såklart är dråpligt. Å andra sidan så är det ju det ultimata beviset på att norra Europa har blivit totalt feminiserat. När till och med en kille råkar blanda ihop känslor med fakta. Då. Jättetråkigt. Men alla håller inte med TS. LK-kingen skriver till exempel så här. Det var kanske inte så smart med rösträtten, men det finns ett större misstag som begåtts. Deras rätt att ta körkort. Och där kan man ju inte annat än att instämma även här. Alltså. Jag är ju till exempel så dålig på att köra bil att det enda som jag kommer ihåg från teoriprovet det är att 80% av alla brott i trafiken orsakas av män. Och vad har jag för nytta av det? Alltså vad har jag för nytta av den informationen när jag kör in i en rondell? Förlåt, jag menar genom en rondell eller hur man nu kör. Ja, jag vet inte. Jag har glömt. Vi låter istället användaren Daudo Didi utveckla det här med rösträtten. Den skriver så här. Kvinnor känner istället för att tänka. Kvinnor är betydligt mer mottagliga för samhällsförstörande populistiska partier som Miljöpartiet. Kvinnor är ologiska och vill kunna vara både lesbiska och feministiska samtidigt som de arbetar för muslimernas rätt att införa islam i det svenska samhället. Kvinnor inser inte att om muslimerna får det minsta lilla att säga till om så kommer flatsmäller och feminister att stenas på det lokala torget utan pardon. Kvinnors omvårdande drifter kommer i vägen för deras förmåga att tänka förnuftigt och det leder till att de både vill ha kakan kvar samtidigt som de vill äta upp den. Det går inte. Nej. Just det. Ja, men så är det ju också att kvinnor har ju då en större benägenhet att rösta på flumpartier. Det är fakta. Jag tror att det är fakta. Min känsla säger att det är fakta. Men hur och varför har det då blivit så att liksom kvinnor använder sin röst till att kasta fittan efter olika flumpartier? För alla i tråden håller faktiskt inte med om att kvinnor skulle stå för mjukare värden. Till exempel användaren Lorin, eller Lorine, skriver så här. Jag ifrågasätter starkt att kvinnor ska ha rösträtt och påverka politiken av flera orsaker. Till exempel, kvinnor kan inte se skillnad på vad som är privata problem och vilka problem man ska engagera politikerna i. Vilket leder till att politikerna tjafsar om oväsentliga saker. Exempelvis så springer kvinnor till politikerna och klagar att de behöver diska lite mer än vad männen gör varje dag. Ett problem som borde vara privat men som hela Sveriges politiker ska engagera sig i. Samtidigt som Sverige med kvinnornas hjälp tillverkar attackdrönare som används för att attackera kvinnor och barn i andra länder. Då rycker kvinnorna bara på axlarna och skyller sen på männen. Ja, det är ju det enda man kan göra tänker jag.
Mm. Alltså att man då rycker på axlarna om man har händerna fulla med disk. Am I right, ladies? Ja, jag hörde attackdrönare. Mm. Min hjärna zonade hela vägen ut i första världskriget. Jag tänkte på kvinnors skuld i olika krig. Mm. Och att det inte uppmärksammas tillräckligt mycket. Det var inte meningen. Precis. Alltså, så jag kan också känna så här, visst, jag vill liksom inte attackdröna ner kvinnor i andra länder. Men å andra sidan så vill jag heller inte ha intorkad sås på tallrikarna så att min kompis Jenny vinner i har det finaste och bästast hemmatävlingen varenda jävla helg. Nej, det är ju taskigt. Man får välja. Men hur har det varit en politisk fråga med hemarbete någonsin? På det, alltså på ett partiplan? Alltså det är väl alltid bara, det har väl funnits olika kvinnoförbund som har drivit frågor som då ska vara typ som är kvinnofrågor. Alltså allt som har med familj och barn att göra. Men alltså, jag tycker att man får ge och ta i systerskapet. Mm. Det är bara det jag säger, apropå det här med attackdrönare. Det måste även kvinnor i andra länder förstå. Så det här med att kvinnor skulle vara mjukare och bidra till en ljuvare värld, det stämmer ju inte alls om vi till exempel kollar fortsättningsvis på vad Lorin också skriver. Skriver den igen så här. Jag ifrågasätter starkt att kvinnor ska ha rätt att rösta och påverka politiken av flera orsaker. Och här kommer den till orsak då. Kvinnor är rasister, nazister, fascister med mera. Jag älskar med mera, vet inte vad det är, men någonting är det. Kvinnor behandlar män... Artister, tror jag. Artister, ja. Lingvister. Ja, just det. Artister är de inte, för de vinner aldrig Idol. I alla fall, den skriver så här. Kvinnor behandlar män som Hitler behandlade judarna under andra världskriget. Hitler avhumaniserade judarna stegvis. Kvinnor behandlar män på samma sätt. För ett tag sedan så satt Jessica Almenäs i TV4 Nyhatsmorgon. Och pratade lugnt och avslappnat med ett djävulskt leende med Thomas Bodström om att män borde utrotas genom födselkontroll. Helt avslappnat. Va? Samma metoder som rasister, fascister, nazister med mera. Alltså, intressant. Artister. Jessica Almenäs, det här hade man ingen aning om. Nej, det är liksom en till wow-wow-wow-effekt. Inte hon en sån före detta fröken Sverige? Jo, absolut. Har också varit med i Miss World och de här, men också programledare. Liksom, och, ja. Chockerande fakta om Jessica Almenäs, tycker jag. Både det med fröken Sverige såklart, men också det här med att hon sitter och spänner ögonen i Thomas Bodström och säger att han ska dö. No offense alltså, men jag hade heller ingen aning om att hon var det största hotet. Nej. Jag hade inte det. Sveriges motsvarighet till Kina fast i könskriget, Jessica Almenäs. Wow. Jag trodde, precis som ni, att hon mest höll på med trav och tights kanske. Sådana grejer. Var med i olika tidningar om hälsa. Inte kvinnohat, utan det är väl det hon gör, tänker jag. Jag trodde också att hon tog den i tvåan. Just saying. Sökfunktionen på Flashback har inte funkat på ett tag, så jag kunde inte dubbelkolla. Men min känsla säger att hon gör det, enligt Flashback. Men det är ju verkligen skrämmande, tänker jag, att en före detta fröken Sverige, Jessica fucking Almenäs, Sveriges sötaste tjejkvinna med gedigen programledarerfarenhet, på bästa sändningstid har börjat spänna blicken i Thomas Bodström och säga att han ska utrotas. Fy fan. Jag kunde tyvärr inte hitta klippet, men min känsla säger att det är helt sant. Men alla är inte lika då skeptiska till kvinnlig rösträtt, tyvärr. Efter att ens ha läst det här med Jessica Almenäs. Nej, men då visste de inte om det här med vår borrgrej. Nej, det visste de. Så de kan ju ändra sig nu. Ja. Det kan de ha gjort. Monkeys on Parole skriver till exempel så här. Det är lite svårt att argumentera för din sak, TS, när i stort sett allt i samhället, ekonomi, hälsa, välmående, trygghet, frihet etc. förbättras sen kvinnor fick rösträtt. Jag vet, det kanske är trots att och inte på grund av att, men likaväl har du ingen som helst grund i fakta när du försöker få det till att kvinnors inflytande skulle ha försämrat samhället. Personligen föredrar jag dessutom kvinnor som kan tänka själva, även om en del tänker märkligt. Än ett underlägset jon som gömmer sig hemma och lyder mina order. Ja, ja, det är lite fräscha tankar där. En modern man får man gissa att det är. Och jag har ju själv inte alltid så himla tur när jag tänker, det vet ni ju. Till exempel tänkte jag häromdagen, undra om pingviner har knän. Och jag har fortfarande inte kommit på svaret. Nej, det är en bra fråga, tycker jag. Otur. Nej, nu kommer jag inte kunna rösta på 8 år. För att jag behöver utreda det istället. Ja, precis. Och sökfunktionen på Flashback har ju inte funkat. Nej. Så att det är ju
omöjligt att svara på. Men är det representativt för alla kvinnor av otur när man tänker? Jag tror det, min känsla säger att det är det faktiskt. Dumma, dumma tjejer önskar jag att vi kunde säga och gå vidare. Men då är det så himla oturligt att det finns olika åsikter i den här tråden. Vilket såklart leder till mitt och allas favoritsegment i en tråd, bråk. Mm. Skönt när man själv inte är med ju. Ja. Det börjar med att Dawdo Didi undrar vad fan Sackard mumlar om, vilket får Sackard att kalla Dawdo Didi för fagott och skinkprins, mina nya favoritord. Vilket fagott, får Dawdo Didi instrument. Ja, precis. Vilket får Dawdo Didi att anklaga Sackard för att vara blind, inte bokstavligt, men blind för problemen med massinvandring, fikusparader och SM i kränkthet. Det hela fortsätter med hårda ord som: du är en teoretiserande kulturmarxist och därför är jag kolossalt ointresserad av att försöka tala förstånd med dig. Punkt. Nej, inte punkt. Men vi lämnar det där, för det börjar nästan likna ett helt vanligt tjejbråk. Am I right, ladies? Ja. Rätta mig om jag har fel, Ina, men var det inte också det Jakob sa? Vadå? Jag är kolossalt ointresserad av att försöka tala förstånd med er efter att vi hade förstört hans borr och sen var tvungna att låna en borr av en lesbisk kvinna. Jo, jag tror det var exakt så. Exakt så det gick till. Vad ledsen den lesbiska kvinnan var att få låna ut sin borr. Ja, precis. Tråkigt att jag bara flyttar på mina damfotoalbum och min kirekatrumma. Så här kommer den. Ja, oh, herregud. Det är ju såklart i alla fall inte de enda bråken i den här tråden. En riktigt bra tråd innehåller ett flertal bra bråk. Visste ni att det var en borrhammare förresten? Nej, inte en helt vanlig slagborr. Nej, men. Vadå, vad är skillnaden? Dunkar in i väggen istället för att bara... Jag önskar verkligen att du kände att det fanns andra sätt på dig att få bekräftelse på. Det finns det inte. Se på mig. Jag är ju blekare än fan själv. Hur skulle jag göra? Nej, jag ska inte ta ifrån dig din borrhammare. Jag ska inte ta ifrån dig. Fortsätt med. Nej, men det är jättemycket bråk i den här tråden. Det är med olika smädelser. Någon skriker så: har du tappat din hjärna? Och någon svarar så: din lilla hjärna och din inbilska fitthybris ändrar inte på historisk fakta. Ja, det pågår. Parallellt med att vi har olika ordkrig så förekommer också en diskussion om krig. Nu blir det första världskriget här igen, Ina. Någon tjej som heter Jenny på riktigt, som säkert har det väldigt fint hemma, tycker då att det är män som inte ska ha rösträtt för att de krigar. Classic. Då säger någon att kvinnor inte ska ha rösträtt eftersom att vi inte har varit med och kriget. Och någon annan då hävdar att män hade rösträtt just för att de krigade. Ja, jävla soppa. Jag tycker att vi låter användaren Bullfetta avsluta den här diskussionen med några bevingade ord. Bullfetta skriver så här: vi kvinnor kan väl för fan också kriga. Hur svårt ska det vara att trycka upp en gevärspipa i käften på en penisbärare, tror du? Jag kan svaret. Det är pissenkelt. Särskilt som kukarna inte väntat sig att vi kvinnor ska våga göra det. Rösträtten har vi redan. Nu vill vi kvinnor ha rätten att döa, mansgrisar. Och nu har ju som sagt sökfunktionen på Flashback inte fungerat på ett tag. Men jag är 100% säker på att Bullfetta är Jessica Almenäs Flashback-konto. Ja, ja, ja. 106. So what? Stäm mig! Eller din man då, förhoppningsvis. Som är juridiskt ansvarig för dig. Just det. Oh, det hade ju varit jätteskönt för dig, Emma. Och för oss. Ja, så himla skönt. God, hörde jag, god man. Ge mig en. Topp. Jag är på jakt nu. Jag bara hör av sig. Ja. Blir den ansvarig utgivare också, ja, för det var det er jag tänkte. Då? Precis. Men ja, du är ju också gift i för sig. Ja, men det är ju med en annan tjej. För sig. En annan trasig individ. Så det är ju svårt att hinda. Det ligger på dig. Ja, nej, men det var allt för idag, va? Det var det. Tack Jessica Almenäs. Hörs nästa vecka då? Ja, men det gör vi. Tack till våra patreons. Ja, tusen tack. Puss på er. Puss, hej. Puss, hej.